Hej, Claes Sjöberg heter jag. Jag är läkare och ljusforskare på Skånes universitetssjukhus gastrokliniken. Man kan fråga sig vad ljus har för inverkan på vår hälsa, och den är mångfaldig. Först och främst har D-vitamin betydelse för vår vänstom och stärker den. Det andra synkroniserar ljuset på morgonen och vår dygnsrytm och gör att vi piggar på dagen och sover på natten. Men det har också gynnsam inverkan på hjärt-kärlsjukdomar, cancersjukdomar och till och med olycksrisk. Dessutom synkroniserar ljuset och förbättrar funktionen för immunförsvaret och vårt hormonella system som reglerar kroppens funktioner. Därför har ljus sannolikt också en gynnsam inverkan på immunologiska sjukdomar, men där återstår fortfarande mycket forskning. Kopplingen till hållbarhet kan man göra på så sätt att människor som är friska, de lever längre och uppnår sin fulla livslängd på 105 år, utom njurarna som kan bli 120 år, men det har vi å andra sidan inte mycket glädje av.